En av de allra vanligaste frågor jag får som rör redigering är hur man ljusar upp ögon som är för mörka. Sonja här är ju ett perfekt exempel på när ögon och nos och mun är lite för mörka. En justeringspensel kommer att hjälpa mig att påverka bara de mörka delarna och låta de ljusare delarna vara i fred. Jag ställer in lagom storlek, ludd och flöde. Flödet vill jag ha på 100. Luddet är ganska lagom stort och storleken fungerar bra. Jag brukar använda en kombination av skuggor, vita och klarhet för att höja upp färgen på ett snyggt sätt och få fram detaljerna i ögonen och i pälsen. Jag ska ta bort lite grann från min markering ute på den vita pälsen. Jag trycker ner allt och tar bort. Så där ja. Då klickar jag på klar och zoomar ut. Före och efter. Nu ser man hennes fina ögon och där är detaljer i pälsen runt munnen och på nosen.